slott och koja. Över hela landet drar en kollektiv noja. Det pyntas, sjungs och skickas fåniga kort. Åh Jesus, se nu vad du har gjort. För om du inte blir fadda där vi slutt den högt i bäck. Tomtar, lutfisk och fall med glöd. Jag har papper, snöre, tejp och en sax. Jag har förberett mig noga, nu är det dags. Jag har tränat hårt i ett helt år. Och jag ska visa för mig själv att det går. Men saxen klipper inte där den ska. Tejp fastnar i håret, det är ju inte bra. Det blir snett och vint och helt enkelt fult. Och slutar med att jag stavar fel till god jul. För jag kan inte slå in paket. Yee!